Decennier till och med. Alltså decennier. Vet du varför jag alltid råkar säga så? Alltså vi förstör våra kläder. Jag var i first person. Jag var i polisen till och med. Jag hjälper inte med. Men nu. Det kommer det bara tillbaka varje gång. Va? De är tillbaka bara till liv. Ja. Nej! Nu måste jag göra.